Hallå Akubs och välkomna till ett nytt avsnitt av Project Zone. Jag vet att jag sa att det skulle bli Simple Magic, men det var tråkigt. Alltså sånt, jag kan lika gärna sitta och plocka mitt lite, och det var sjukt mycket springa och leta och jag orkade inte med det. Just det. Jag berättar om det sen. Vi börjar med att hugga ner de här. Jag tror att det är sist sen typ. Jag slänger ut det. Eller jag kan berätta runt titeln. Eller nej, för att jag ska hämta här. Det är så att jag dog en gång. RIP. Det var när jag råkade få fram den. Men jag har gjort lite crucius så att jag fick den här. Så att man får 2 extra essence för Miniq essence. Vi ska fortsätta med det sen, fast vi ska ta hugga ner den då. Jo, det var så. Jag hade en sån här mega rapid sapling. Jag trodde att det var de som typ skulle bli så här stora eller asstora. Men i själva verket hade jag någon annan säkert rapid sapling. Och då stod jag typ här, eller ja, där. Den rosa beaconen här. Jag bonmillade. Jag fastnade där i. Jag relocka. När jag lockade in igen så föll jag igenom där och dog. Där nere. Långt nere, så att vi tar bort denna. Sen ska vi hugga ner denna. Det kommer ta aslång tid. Så. Just det, vi ska ha en barrel först också. Ja. Så att man kan, oj men vad fan. Så att man behöver 50 000 kistor. Så det är så. Vi sätter den där. Sen tar vi en. Oj. Men så. Och låser. Vi tömmer av oss skiten först så att det inte blir så fullt i inventoriet. Och det är sån här ravrapper jag behöver. Vi slänger av det. Entrepöl. Har jag där uppe kanske. Det är lika där då. Countboater slänger vi in där. Men vad fan. Du kan få lika där. Backdom visst också. Miniq essence har vi här. Jag var tvungen att göra såna här redstone seeds för att kunna göra den här. Oj. Men vad fan. Den här strong infused. Men okej. Vi tar och slänger av den också på. Den grejen som jag inte vet vad den gör. Och sen tar vi och hugger bort det här så att vi kan ta oss ner också. Fy fan, jag kommer dö snart. Släng in där och där. Gör sånt här. Alltså det här räcker ju nu, men jag vill gärna ha bort det. Fast det borde väl vara så nu. Innan jag har typ en jetpack eller något. Jag kan ta och plocka de här essenserna. Nej. Eller, jo, essence. Oj. Så att, nu har vi tillräckligt det, men vi tar en stök och slänger dem på smältning. Jag hoppas det blir rätt sak där. Jag har byggt den här, en transfer note härifrån. Som jag har ett filter i som det bara tar saker jag vill ha. In i pulveriserar. Och sen lägger det här. Jag har inte helt gravel. Jag har för mig jag slängt in det någon gång. Oavsett vart vi då den pulveriserar lite mer. Jag ska göra det jätteautomatiskt sen. Jo, det är det jag vill ha. Sen så vill jag ska ha en harvester och farmer.
eller planter. Då måste jag ha plastik. Men vi kan göra det här så länge. Eller vi kan gå och göra det här borta. Det här. Kan man göra den här? Nej. Vi måste ha den. Sen måste vi ha den här. Så. Nu har jag 4 stycken. Att jag kan få en till ju. Så. Sen var det jag skulle ha den med. Det var den kvar, ja. Så att vi tar den då. Ja. Pickaxe. Så. Nej. Jag kan ta den här nu också. Vi får lite berries. Så att de tar vi och sätter ut här. Inte för att jag har någon användning av dem, men varför inte? Sen tar vi och gör så här. Lupp. Nu har vi en crucifernes. Då tar vi och claimar den. Och sen, jag har gjort en solarpanel 3 också. Det var inte så svårt. Blä med er. Aj, fan. Jag funderar på att ta bort dem. Jag vet inte än. Vi har 2 gods. Ja, ganska bra när jag ska börja med Galactic Craft. Oj, fan. Här har vi plats. Så, titta. Nu tar vi och gör det här, ja. Jag minns inte hur fan man gör plastic på. Jag tror man smälter denna igen. Vi går och testar. Ska vi se. Ja, vad bra. Dock behöver jag ha mer smält. Så. Nu ska vi se här. Vi börjar med en harvester. Den här. Just det. Det är sånt. Ja, vi börjar med planter. För att det kan jag göra. Jag behöver en guld, 8 koppar. Ja. Vi går upp och fixar. 8 koppar. En guld. 2 redstone. 5 järn. 6-7 järn. 2 redstone till. Sen ska vi se här. Jag behöver clay. Och 4 glas. Vänta. 1, 2, 3, 4, 5 där i. 6, 7. Jo. Så att vi kan ta och göra factory. Eller machine block. Eller vad den heter. Jag måste ha en tin också. Tin. Nej, vänta. Vad fan gör jag? Jag ska ha 4 tin. Så. Plupp. Och plupp. Så. Sen. Glasen och plupp. Nej, så. Machine block. Frame. Planter. Pistonen. Plupp. And 2. Magic Equivalence, ingen aning vid det. Projekt I. Sen 6 koppel. And 2, 3, 4, 5, 6. Sen var det 6 trät. Och 8 koppel var det. Så vi behöver ha 6 träd. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen var det inget mer där va? Nej, clayen var det. Har vi clay här i? Nej. Jo, där. Clay, perfekt. Så, sen plastik. Jäklar vad plastik man fick. Det hade jag inte behövt göra en sån sapling.
Skittre. Kopparkeren. Just det, där var det. Piston. Så 2 pistons. Sen 2 stycken sådana med 2 järn till. Oj. Så. Sen är det klart. Nej, den har jag inte gjort. Så. Nej. Piston. Dem. Och nej, just det, jag har inte gjort den än ju. Så vi går och hämtar dem. Bricks. Sen går det fortsätta göra så här än att plocka fram eller plocka bort där uppe. Så, nu har vi en planter, de behöver ju ström. Jag kommer fixa det någon gång. Sen har vi harvesten. Det är lite dyrare. Men det är någonting från mekanism vi behöver. Mekanism. Ska vi se här. Där. Jag vet inte vad den heter. Jag minns bara typ hur den ser ut. Den. Nej. Nej. Metallurgy infuser. Ska se vart vi har den. Var fan är den? Där. Nej. Fan, vi googlar på den istället. Eller googlar. Söker. Metallurgy. Här. 4 järn. 2 furnacer. En osmium och 2 redstone. Jäklar vad billigt det var. Så vi blupp. Ja. Ät lite. Plocka fram mer mat. Sen ska vi se här. Det var 4 en osmium var det. Varför gick hit då? Jo, furnacen var det. En furnace. Då får vi hämta mer här borta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sen jävlar. Osmium har jag här uppe. Man infuse, let. Osmium. Nej, vi måste göra den först också. Hallå. Just det, järnet där också. 4 järn. Och 2 redstone. Upp och ja. Så nu ska vi se här. Den behöver ström. Ja. Så att då sätter vi den. Jag måste ha mer såna här kablar, tycker jag. Det får sitta där så länge. Får den ström. Ja. Eftersom det är natt så går det lite långsamt, tror jag. Så att vi tror och sover. Och sen jag vet det vi behöver. Jag tror att det var en redstone, en osmium man behöver till att göra den. Mine factory reloaded. Harvester. Här. Det är den här. En järn och redstone hade jag. Och jo, det är bara en järn, en redstone. Sen ska vi se om det är något mer vi behöver. Harvester. Mer plastic. De här. Det är osmium och redstone. Så vi tar mer redstone. Så. Sen osmium. 2 stycken räcker. Den här. Just att då behöver jag ha 3 iron. Så. Och jag behöver ha 4. Ja. Vi går och sätta det här på grejen här. Blupp och blupp. Jäklar vad segt det där går. Och den har ingen ström där i heller. Det var dåligt. Jag tror jag slänger in lite lav i heatgeneratoren så att det går lite fortare.
Så. Den är liksom ingen ström. Har jag kol någonstans, tror? Jag har 5 kol här. Vi slänger inte dem här. Ja. Så länge så kan vi göra... Det finns inte så mycket att göra ju. Vi kan hämta stone. Vi går och harvestar här. Upp. Nej, varför hoppade jag upp för? Så. En sak jag verkligen hatar med de här magical crops är att man tar skada av dem så fort man ställer sig i dem. Det är jävligt jobbigt. Aj. Aj. Så. De var nästan klara. Ska se här hur det går. Vi har en. Vi har 70 redstone. Det går 10 på en. Jag kommer att det finns någonting vi kan göra här i Imperio. Jag vet en pulverizer med säkert. Men behöver jag ha liksom asmycket guld. Och jag kan inte göra guld. Jag tänkte se... Jag har fått mer guld här i. Nej. Okej. Oj, här är den. Fan vad lång tid det tar. Jag kommer tillbaka snart. Så tillbaks. Nu har jag tagit dem här. Så då sticker vi upp fort för att tiden har tagit slut. Det har gått 20 minuter. Jag ska se vad det var som behövdes. Vi behövde den här, 3 guld, 4 redstone, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Vi tar och slänger in den där. Sen vet jag inte ifall jag hade smält smooth stone. Det hoppas jag. Jag vet inte där i alla fall. Vi slänger inte de här sakerna i alla fall. Och sen så går vi och hämtar smooth stone. Här i. Nej. Här i. Här. Här. Fan, vi hade ingen. Då går jag och smälter det snabbt. Sen in här, upp. Du får fortfarande ingen ström. Jag måste ha en bättre strömkälla så. Så titta, det är klart. Hopp. Och sen, oj. Så. Sen ska vi se här. En shear. En får titta precis med järn. Oj. En får. Och sen. Nej. Så. Harvester. Så. Då är det klart. Vi skyndar oss att sätta upp det här. Just det är någon heimer här nere. Den var ju lätt. Jag tror att göra den också för att det är en grej som kan vara ganska användbart i här. Och det är inte den här, men det är en annan. I stick. Oj. Så där. Sen upp. Eller jag hade inte behövt gå upp, kommer på. Oj. Så. Plastic hammer. Precision hammer. Så. Jag kommer kanske sätta upp det här off cam, vi får se. Som sagt, vi får se. Vi tar också sätter upp harvesten. Det finns ingen mitten. Jo, det är typ mitten. Så, sen kommer den behöva ström dock. Och då kommer jag behöva dra kabeln där. Och det kanske ni vill se när jag gör och kanske dör. Vi får se.
Sen planter ska sitta under och... Aj. Det orkar jag inte göra nu. Men med den här precision hammer i alla fall så ser man hur stort utrymmet den dör. Och just nu inte mycket. När den upgrade lapiset den radius increase and med diamonds of course. Det har inte jag. Fy fan vad järn. Vänta, det är någon annan här. Upgrade couple radius den diskrerar. Fy fan. Ja, om jag får mer diamonds så grejer. Men det var allt för det här avsnittet. Jag kommer kanske plocka bort den där uppe till nästa avsnitt. Och nästa avsnitt blir nog med mer magical crops eller försöka hitta en bättre strömkälla. Hoppas ni gillat videon. Lämna gärna en tumme upp om ni gjort det. Skriv gärna en kommentar. Så hörs vi i nästa avsnitt. Ha det gott!